Jo, eller hejsan allesammans och välkomna tillbaka till en liten ny video här på min kanal. Så ja, om ni undrar så, jag kommer faktiskt göra YouTube på svenska nu. Och alltså jag kommer det på riktigt, alltså det är inte bara en gång utan nu kommer jag det. Okej, i alla fall, så välkomna ska ni vara tillbaka till en liten ny video. Och idag tänker jag bara säga att jag kommer starta en ny serie här på min kanal. Så, och jag behöver lite personer som skickar in lite highlight. Bara för att det är liksom viktigt för den här serien då. För jag kan inte göra den här serien utan dig. Så om ni vill vara med på min YouTube-kanal med er sick highlight, så gå in på länken i beskrivningen så kommer jag berätta lite vad som sker. Okej, så denna serien kommer heta What Did Just Happen. Okej, så vi börjar med att ni går in på den här länken då och sen skriver ni in era svar här. Så type of highlight, och då skriver man in till exempel flashkill. Sen en game idea. Då går ni in på CSGO och går in på Watch Past Games. Och där trycker ni på Share this file. Jag vill helst ha demon, men om ni inte har någon demo så får ni gärna skicka bara en YouTube-länk. Och sen skickar ni vilken runda, eller liksom vad det står. Och sen också den som gör själva playens namn. Sedan så vill jag att ni skickar eller lägger upp YouTube eller videon på YouTube. Den ska helst inte ha någon editing alls. Och ja, helt enkelt länka den här. Och sedan vill jag också att ni lägger upp demofilen som ni kommer se om ni bara söker på ja, om ni bara går in här. Men ja, jag har fått några svar här. Så ni ser vissa väldigt fina. Men ja, så om ni vill vara med så bara gör detta. Men ja, det är video för idag. Hoppas ni gillade den och lämna gärna tumme upp om ni gjorde det. Helt enkelt, vi ses i nästa video. Tja då.